Ja. Hur berättar man en historia? Det är väldigt många som har frågat mig om det. Berätta en historia. Ja, men hur gör man? Det kan ju vara att man berättar en historia till ett skolarbete, en uppgift i skolan, att berätta en historia. Eller att man berättar för sina kompisar någonting roligt som hände på helgen eller på semestern. Men att kunna berätta en historia, om det så är att berätta muntligt när man pratar eller att skriva en historia. Men båda är ju viktiga. Så, det ska vi göra i den här videon. Jag ska berätta en historia. Men det blir inte så enkelt. Jag brukar göra uppgifter till mina elever där man får några bilder. Så man får den här och den här. En flygresa och en fotbollsmatch. Och de här ska jag använda för att berätta en historia. Sådana uppgifter brukar jag ge till mina elever. Men nu ska jag ge mig själv en uppgift. Jag ska få en uppgift av mig. Så, jag har bilder. Så det är den här flygresan. Och ni ser att det finns en siffra här. Så nummer ett, en flygresa. Nummer två, en fotbollsmatch. Nummer tre, ja, ett benbrott. Ja, eller personen har brutit benet, ser det ut som. Så det är nummer tre. Nummer fyra. Ja, en restaurang med kompisar kanske. Nummer fem. Oj, en snöstorm. Och nummer sex. En person ensam på vägen. Så, jag har sex bilder. Och jag ska använda tre för att göra en historia. Och då tänker jag använda en sån här. Ja, och vad heter det här? Det heter tärning. Det här är en tärning. Så, jag ska slå med tärningen tre gånger. Och då får jag tre bilder. Och då ska jag göra en historia. Så, vi börjar. Så, ingen fusk nu. Vi slår med tärningen. Oj. Nummer sex. Så jag ska använda den bilden. Och nummer fem. Snöstormen. Och sista. Nummer ett. En flygresa. Okej. Så nu ska jag berätta en historia. Och det ska finnas en flygresa på något sätt. En snöstorm och en person ensam på vägen.
Okej, okay, okej. Okay. Ja, vi ska se. Vi sätter dem här på tavlan, ska vi se. Snöstorm. En person ensam på vägen och en flygresa. Så, en historia. Mm. Och då, hur ska vi börja historien? Ja, vi måste ju berätta när det hände. Så, vi säger förra helgen. Det här hände förra helgen. Förra helgen Förra helgen när jag skulle flyga hem. Ja, skulle flyga hem. Nej. Förra helgen. Förra helgen när jag hade flygit hem från Så, det blir första meningen. Förra helgen, när jag hade flygit hem från Stockholm. Mm. Så, hade flygit. Och det är ju för att jag tänker att den här flygresan ska vara, hände före det intressanta i min historia. Det intressanta, tänker jag, det är ju den här snöstormen. Det är snöstormen. Så, först har vi flygresan. Förra helgen när jag hade flygit hem från Stockholm. Och vad hände då? Mm. Förra när jag hade flygit hem från Stockholm. Ja, det kan ju inte vara punkt där. För här har jag egentligen, det här är bara en bisats. Ja, förra helgen, det är ju tid. När jag hade flygit hem från Stockholm, det är en bisats. Och vad hände då? Förra helgen när jag hade flygit hem från... Ah, vi får ändra. Vi får ändra. Förra helgen när jag... Vi får göra... Vi gör preteritum. Förra helgen när jag flög hem från Stockholm var det snöstorm i... Och nu, jag bor ju i norra Sverige. Så jag flyger upp till Skellefteå, flyger jag. Jag flyger upp till Skellefteå. Så... Var det snöstorm i... Så. Förra helgen när jag flög hem från Stockholm var det snöstorm i Skellefteå. Vad händer sen då? Mm. Jag hade bilen på flygplatsen. Jag hade bilen på flygplatsen, men när jag skulle köra
till stan. Ja, jag ska köra, för flygplatsen är utanför stan. Så jag ska köra in till stan från flygplatsen. Men när jag skulle köra in till stan snöade det så mycket att vadå? Vad hände? Att bilen fastnade i en snödriva. Då ska vi se. Så. Jag hade bilen på flygplatsen. Men när jag skulle köra till stan snöade det så mycket att bilen fastnade i en snödriva. Och vad hände sen? Ja. Så inga. För det är klart, om man sitter fast i en snödriva, då måste det ju komma en bärgningsbil kanske. En bil som kan bärga min bil. Och så ringer telefonen. Inga bärgningsbilar kunde vadå? Inga bärgningsbilar kunde komma fram. Så, vad hände då? Jo, så jag blev tvungen att gå den sista kilometern. Så, sista kilometern. Ja, en kilometer. In till stan. Åh, en jobbig dag. Här har vi historien. Förra helgen när jag flög hem från Stockholm var det snöstorm i Skellefteå. Jag hade bilen på flygplatsen. Men när jag skulle köra till stan snöade det så mycket att bilen fastnade i en snödriva. Inga bärgningsbilar kunde komma fram. Så jag blev tvungen att gå den sista kilometern in till stan. Ni kan titta på texten. Så, det här är alltså en historia. Och vad är viktigt? Ja, vi måste ju berätta när det hände. Förra helgen. Och vi har även en bisats som ger, ja, förra helgen, men vad hände då? Jo, förra helgen när jag flög hem från Stockholm. Då har vi inledningen på historien. Vi vet när och vi vet aktiviteten, händelsen. Jag flög hem från Stockholm. Förra helgen när jag flög hem från Stockholm var det snöstorm i Skellefteå. Så egentligen första meningen ger situationen. Vad är det för situation? Jag flög till, jag var på väg hem och det var snöstorm. Då har vi situationen. Sen ger vi lite mer information här. Ja, vad är viktigt att veta? Ja, jag hade ju bilen på flygplatsen. Så jag har bilen på flygplatsen. Okej, så jag ska köra bil. Men, och nu kommer ju egentligen den viktiga händelsen.
För vad är den viktiga händelsen? Ja, det är ju att jag fastnar med bilen. Jag fastnar med bilen och jag måste gå en kilometer till stan. Ja, man skulle ju kunna fortsätta historien. Liksom, hur hämtar jag bilen? Ja, allting. Men min tavla är för liten. Men den viktiga händelsen var att bilen fastnade och jag blev tvungen att promenera. Så den här delen med att jag flög och kom till flygplatsen, det är egentligen en sån här, det visar situationen. Det är extra information så att man förstår situationen. När händer det? Var händer det? Och de är viktiga när man berättar en historia. En historia. Alltså man behöver ge information om vad det är för situation. När och var och varför. Det är viktigt. När, var, varför. Så, jag skulle köra till stan. Och det snöade så mycket att bilen fastnade i en snödriva. Och det kan det bli när det blåser och snöar. Snön blir till drivor, som man säger. En snödriva. Det är ju den viktiga händelsen. Ah, jag sitter fast med bilen. Och vad är då problemet? Jo, inga bärgningsbilar kunde komma fram. Så min bil är fast. Och resultatet, vad är resultatet? Jo, jag blev tvungen att gå den sista kilometern in till stan. Så jag pratar om tiden och situationen. Förra helgen, jag flög hem från Stockholm och det var snöstorm. Det är situationen. Och nästa del, mer exakt. Ja, jag hade en bil och jag ska köra till stan. Och händelsen, jag fastnade i en snödriva. Och ja, inga bärgningsbilar kunde komma. Och vad var resultatet av händelsen? Alltså vad kom efter? Jo, jag blev tvungen att gå den sista kilometern in till stan. Så det här är ett exempel på hur man kan berätta en historia. Så jag hoppas att ni får lite idéer. För det här ska ju vara lite som inspiration. Att man kan få idéer om hur man kan berätta. Det här är ju bara ett exempel. Och jag ser att videon börjar bli lång, så att jag tackar för mig. Och vi ses i nästa video.